Hallå, vem är du? Hallå! Kom hit, jag ska mörda dig. Hello. I want to play a game. The key to the door is in your tongue. Good luck. No, please, come here. I'm not gonna bite off my tongue here. Please. Okej, jag måste byta av den då. I've been watching you at night. I think of you. I've been watching you at night. I think of you. I want to be your. Åh, fy fan vad äckligt det är. Åh, men släpp mig då! Kom igen, vad fan är det här? Släpp mig!